Hallå och välkomna tillbaka till en ny Minecraft-video. Idag så hade jag tänkt att testa på något lite mer annorlunda. Idag så hade jag tänkt att testa Phasmophobia i Minecraft. Så detta är typ som en custom app kan man säga. Eh, som, ja, men det, det är inte riktigt en mod, så det, det, det är i stort sett en custom app. Eh, där det är möjligt att spela helt enkelt i Minecraft. Så jag tänkte att vi ska testa och se hur funkar det? Funkar det bra? Vi får se. Vi kan inte ens se här. Coming soon är nog prison-kartan. Här har vi graften. Det där... Jag har faktiskt en bra fråga. Vad är det där för hus? Edgefield, Tanglewood. Det där ser ut som... Vad heter den? Ridgefield, tror jag den heter. Piratskepp! Okej. Okej, så so, Tanglewood är uh, professional, alltså det svåraste. Tanglewood det är typ den lättaste kartan. Okej, visst. Vi kör på det lättaste antar Är jag ready? Start. Wow, vad inzoomad allting blev. Wow, okej okay, nu kör vi. Edgefield. Det lite coolt, det Streethouse. Inzoomat allting. Pickup tool. <laughs> uh, Okej, okay. då ska vi se. Så här har vi kartan över stället. Då. Next floor. Vänta, vad vi, valde? vi valde Edgefield, just det. Team Sanity. Ja, oh, Det är bara jag som kör. Uh, kommentera om ni vill se spela detta med fler, så kan vi se om vi kan försöka fixa det. Objektiv. okej okay, så so, so, Här ska vi se. Discover what kind of, uh, kind of ghost we are dealing with. Standard. Block the ghost from hunting using a crucifix. Standard. View the ghost in its physical form. Den är inte så... Den tror inte jag finns det med fobia. Expert objective. Lead the power off in the prop... Uh, property for 50% of the round or more. Okej. Okay. Evidence. Okay, så Här har vi evidence. Vad uh, gör pick-up tool? Okej, så Vi testar att lägga dit en... Uh, vad ska vi köra för start där? Jag, jag undrar vilken patch de utgår efter från Phasmaphopia. I så fall så känns det som... Jag fortsätter redan nu. Vi <laughs> kanske... Uh, an... <laughs> jag antar att det inte en fotokamera, utan det är en videokamera. Okej, okay. har jag tagit nycklarna? Jag vill inte göra the walk of shame. Okej, men om inte någon... Oh, titta här. <laughs> det här är lite läskigt faktiskt ändå. Jag tror inte att den här lyser upp så mycket. Okej, okay, så vi behöver inte sätta igång vår... Uh, sån grej. <laughs> Helt ärligt, jag är faktiskt mer rädd än vad jag är i vanlig fasmofobi faktiskt. I så vet jag vad jag kan förvänta mig. Um, här vet jag inte riktigt. Alltså De hade kunnat slänga in... Alltså, typ jag vet inte. Alltså de, de kan ju bara liksom ha slängt in någon sån här random jump scare som inte jag tänker på. Som att jag tänker att det här ska vara exakt som... Jag menar, det där finns inte riktigt med i så jag menar... <laughs> Okej. <Okay. laughs> Ingenting här. Vi går ner i källaren och ser om vi hittar någonting här nere. Var det jag som gick, eller? Kan de har ändrat ljudet på när man går ner för trappor? Ja. Okej. Okay. Jag har massa ljud från... Så här. Alltså, det låter som att någon liksom placerar någonting. Så Jag tänker att det är Spöket som placerar någonting. Kanske bygger någonting. Här har vi någonting detta. Åh, oh, Okej, okay. så här har vi... Oh, okay. Jag stängde precis av all elektricitet i huset. precis. <laughs> När jag inte vet vad som kan hända, så... Eh... Så är detta lite läskigt. Jag faktiskt en Åh! Här har vi det. Hur okay, funkar det nu? Are you friendly? No reply. What room are you in? Egentligen inte den fråga som finns först med Fabian i alla fall. Uh, are you young? Mm. What the?! Vänta lite, <laughs> det, det där... Vänta, nu, nu måste jag fundera lite. här. Var det där Minecraft? <laughs> yeah. Kan jag slänga ut den? Eh, funkar den om den ligger så? Jag vet inte. Kanske inte jag. Okej. Är du adult? Jag är lite rädd. <laughs> Det där chockade mig lite faktiskt. Vem pratar vi to? Okej, vi drar vi tillbaka till bilen. Vi, vi, kan... Jag vet inte om det kan... Okej, okay, vi är ute. Okay, så vi har lite aktivitet här. Har vi. Okay, så jag antar att det här funkar på samma sätt som redan. eller som uh, den här charten. Det är bara att istället för att vi får se en, liksom, en sån chart så är det siffror istället. Liksom. Så det är 1 till 10. Uh, så vi fick ju... Knappt nånting i spiritbox. Vi testar att lägga ut ghostwriting. Vi lägger ut den här nu. Är det bara så? då? Nej, det kan inte vara det. ska skrämde lite, Jag Är det var jag som gjorde det. Okej, okay. Level 3. Vi går och hämtar nåt mer äh, verktyg. Så jag tänker vi ta med UV-lampan. Vad händer egentligen om vi skulle lägga ut det på marken på det här sättet? Kommer det, det spana då? Okej, okay, det där ljudet var creepy. Oh! Så där antar jag är Fingerprints då? Inget i boken, nej. Så den har rört vid... Jag antar det. Okay, jag hör någonting som skrattar. Okay, vi kanske inte borde... Vi kanske inte borde bara slänga ut det. Sådär. Nu hade jag någon lampa i mitt rum som släcktes. Jag har inte kollat de här grejerna riktigt. Uh. Okej, okay, så vi har inte lagt ut en kamera, så jag antar att det <laughs> Jag antar att det funkar exakt på samma sätt. Åh oh, fy, vad det där mig. Jag var inte beredd att det skulle komma upp ett stativ i nyligen på mig. Okej, hur ser... Wow. Vad är det jag letar efter? Jag är helt säkert på vad jag letar efter. Wow. Okay. Jag trodde att spelat trodde att jag var inne i... Um, <går> i... Jag håller min LED-lampa på att lossna, som ska lysa upp. <går> Men hur...? Oj! Nej, inte alls det. Uh, scribble down. Jaha, okay, så vi ska liksom så här bocka av att det är inte är det, då, antar jag. Eller? Om jag tar uh, Fingerprints, <laughs> då? Ghost must be a spirit. wraith. Helt okej. Okay. Uh, då testar vi Spiritboxen. Den har vi testat alla. allting, tror jag. Det känns att det saknas någonting. <laughs> Okej. Okay. Åh, oh, tjena! Don't turn around. Jag har gjort det några gånger nu. What do you want? <laughs> uh, do you like this house? Okej, okay, level tre. Kan okay, vi tända upp alla, alla rum? Nej, den ska gå igång. Så det, vi fick Ghost writing. Så det borde vara en Spirit eller en Revenant. Eh, så helt enkelt två... Helt olika världar. En som är mindre farlig och en som är den farligaste i hela spelet. <laughs> Who are we talking to? How old are you? Är den fortfarande här inne? Eller? Ser ut som det. Okej, okay, tjena. Wait, har han börjat tanta, eller? vad? Det ser inte ut som att han har börjat tanta. Eller? Oh. Är det en hunt? Det var nog inte en hunt. Det var bara en ghost event. Jag vill se hur en hunt ser ut. Hmm. Jag, vet inte. Alltså jag kan inte fatta hur Minecraft kan vara läskigt på det här sättet. Än så länge så har jag bara fått level 3 på emf-en. Åh, oh, fy. Det var hela fem var det där? Det var någon som tog en riktig pain, alltså? Det där var inte ett normalt toalettbesök. Det där, det där var något extremt. Alltså. Då ska vi se. Eh, vad var var någonstans. Så Det var Orb eller eh, EMF, har jag för mig. Det var någon som tog en dampen och det lät ju väldigt... Det eh, lät som en bomb som droppades. Alltså det kan ju vara... Um. Kan jag, lägga? Nej, jag kan inte lägga undan den. Ska vi testa så? Stäng. Släcker vi där. Spring ut innan någonting händer. Släckte precis spöket min syn? <laughs> spöket gjorde mig blind utanför. Jag vet inte riktigt hur ska en orb se ut i Minecraft. Jag skulle kunna göra uteslutningsmetoden eh, och säga att det är, MF. det är bara att jag har riktigt otur och EMF dyker upp. Vilket känns ganska logiskt. Uh, men nu... nu jag, jag vill se hur en hand ser ut. Så... So, uh, jag vill, vill ta med uh, spiritboxen, för den var lite intressant. Åh, oh, powern uh, <laughs> är ute. Det där är lite läskigt. Det var här powern var, yeah. va? Oh, jag, jag tror den var nog på väg ner hit faktiskt. Det lät som det typ. Okej, okay, men så... Äh, Vänta vi. Jag tror den är slä, släkt. Vad äh, vet jag det? Wow! Det är också en svår grej att veta. Alltså, i man får så kan du lista ut mf 5 genom den här charten. Um, och det, det hade kunnat funka. De hade kunnat återskapa det i Microsoft också. Um, Frågan är bara hur. Jag vill nästan se spökena hanta. Jag skulle nog kunna tippa på att det är mf 5 för jag har inte sett någon orb. Eller vet du vad? Jag gissar nog faktiskt på... Bara för att den här videon inte ska vara alltför lång så gissar vi på EMF 5. Um, jag håller på att öppna så. EMF 5. Och Det vill säga att det är en Revenant. Uh, Objektivs. Vi, vi har satt den i physical form. <laughs> det är nice, nice. Jag har ingen Crucifix med mig. Så vi kan inte göra den. Uh, den gissar jag på att jag inte har lyckats med. Uh, Så so ja, yeah, vi testar. Då är det alltså en revenant. Head back home. To so live the home. Vänta. To live the location... Jaha. Uh, Så. So. Då ska vi se om det är en revenant, helt enkelt. Det var en Revenant. Uh, jag fick aldrig emf level 5, men... Ja. Oh. det ser man, jag hade i rätt. Så min, min, uh, uh, mina phasmofobia skills uh, translateade ändå lite över till detta också. Oh well. um. Ja, då har vi testat det här. Det här var faktiskt ganska kul och jag, jag kan tänka mig att testa detta igen med vänner. Uh, ja, alltså, det var ju typ som med Phrobia. Det var bara att... Uh, det där, alltså Vad var den så ljud? Jag glömde glömt. Var det Discord-ljud eller Skype-ljud? Det var jättekonstigt. Uh, och Sen så var det även uh, spöken när den tog en damp på toaletten. Uh, de, de, de skrämde mig lite, för de var jag inte alls beredd på. Uh, Och jag det, det, liksom så här... Det, jag, jag har... Oh. Nu kommer ljumsken. Monka S. Dude, min dator Inte pajade, men... Hela min dator typ standard. I alla fall, vi avbryter videon här. Jag vill inte ha någonting med den här kartan att göra mer just nu. Inte själv i alla fall. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Hoppas att ni har en fortsatt bra dag. Så eh, ses vi snart. Hej då.